inte vilket tryck det var innan jag började. Det är bara det att du peppar dig som ett jävla monster. Still stuck, man. It's a fucking beast. I forgot how to ride a tooth truck. Oh my god, it's been so good. Woo! This bike is fucking insane, bro. Jag glömde hur sjukt den här hojen är. Det är bara skitlöst. Och sen så gjorde jag det här, jag kände seriöst, jag kände så här. Jag bara, va? Det är som en moppe, du man. Ska vi köra dit? Ska vi köra dit? Ska vi köra dit? Ska vi köra dit? Ja men vi kanske är småvägar bara. Okej, vi ska dit då. Okej. Bruh.